Hej och välkomna till Bibelskolan. Jag nu kommer fram till lektion nummer 6 och vi håller på att prata om de här fem förbunden som är, som jag anser, en grundläggande kunskap vi behöver kunna ha för att kunna förstå Bibeln på ett vettigt sätt. För att blanda i förbunden så förstår vi inte vad texterna handlar om. Exempelvis när det står att Gud är sen till vrede. Samtidigt så säger vi här att vi använder Jesaja 54:9. Det står att Gud inte ens blir arg på oss eller straffar oss. Va? Men det handlar ju om att när han är sen till vrede, ja, då är det under det gamla förbundet, under lagen. Och då var ju vreden verksam, för vreden var kopplad till lagen, vilket vi kommer att se lite närmare på så småningom. Men idag så är det inte så. Så Gud blir inte arg på dig. Eller på oss. Det är ganska bra, eller hur? Så att nu ska vi titta lite grann. Vi fortsätter alltså med Noas förbund nu då. Och det vi ska titta på nu är det här med Noas släkttavla. Och jag börjar läsa nu från första Mosebok 4 och 17. Kain kände sin hustru, hon blev havande och födde Enoch. Och Kain byggde en stad och kallade Enoch efter sin son. Åt Enoch föddes Gaidad och Gaidad blev far till Malil. Och Malil blev far till Matsula och Matsula blev far till Lamek. Och Lamek tog sig två hustrur, den ena hette Ada, den andra Sella. Det här är lite intressant, för det första gången det talas om månggifte här, eller polygami. Och det verkar som den här mannen Lemek, han var ganska deprimerad av sig. Han säger så här vidare, står det så här: Ada och Sella, hör min röst, ni Lemeks hustru. Tänk på mina ord, för jag har dödat en man till min sorg, en ungdom till min smärta. Eftersom hämnd har utkrävts 7 gånger för Kains räkning, för Lemeks räkning ska det vara 70 gånger 7. Så han har alltså gjort ett brott här och liksom han vill bara se att det här ska hämnas honom då. Han var alltså oerhört bitter, kan man säga. Han har dödat en man som har skadat honom och sedan uttalar han en förbannelse då över sig själv. Och det är inte Gud som gör det, utan det är han själv som gör det då. Och det kanske är som så att det finns en länk mellan polygamin och bitterheten i hans hjärta. Bitterheten idag kan ju faktiskt vara en underliggande orsak till sexmissbruk. Vi kan ju också titta vad Jesus säger om det här med skilsmässa. Han sa, Mose har tillåtit att mannen skriver ett skilsmässobrev och skiljer sig. Då sa Jesus till dem, det var för era hjärtan är så hårda som han gav er den föreskriften. Alltså, skilsmässa, som Jesus säger, beror på hårda hjärtan. Ena eller bådas. Och Lemeks hårda hjärta gör ju att faktiskt han inte är riktigt tillfredsställd med att leva med enbart en kvinna här. Men vi ska inte gå in så mycket djupare på det. Det är bara en liten notis här. Men nu ska vi faktiskt gå in i... Nu läste jag från första Mosebok 4. Och nu ska vi läsa från första Mosebok 5. Och det skiljer sig släkttavlan. Det är ganska intressant, va? För många hävdar ju att Bibeln är absolut sanning. Och allting som står där är liksom absolut rätt. Jämför första Mosebok 4 och första Mosebok 5. Så ser du att det inte är så. Det som skiljer sig mellan... Och det spelar ingen roll vilken version, även om i Septuagintan så skiljer det då. I kapitel 5 så utgår man från Seth som Adams son, medan i kapitel 4 så utgår man från Kain. Båda landar också småningom på Lemex, så någonting är det här som inte stämmer då. Men det som är intressant här, som jag tycker är väldigt inspirerande faktiskt, det är när vi tittar i första Mosebok 5 och tittar då på Adam och så vidare. Om vi nu tittar på betydelsen av deras namn. Adam betyder ju människa. Seth betyder utsedd. Enos ska det vara där. Dödlig. Inget bra namn, va? Och nästa, Kainan, är sorg. Och nu har jag alltså de namnen som är i Septuagintan då. Malalil är välsignad gud. Det skulle jag kunna tänka mig ha som namn. Känns ganska bra, va?
Och sen kommer Jared som kom ner. Enoch. Lite intressant. Man vet inte hur gammal han blir, för han lyftes direkt upp till Herren, så att han dog aldrig i fysisk mening. Lär. Eller att lära. Matosula. Han har ett mycket intressant namn. Hans död för med sig. Och Lemek. Den trötte. Ja, det finns det många av oss som ibland skulle kunna tänka oss heta så. Och Noa betyder faktiskt vila. Så om vi börjar titta, människa utsedd, dödlig sorg, välsignad som kommer ner, lär hans död för med sig, den trötte vila. Om vi då tittar på, om vi översätter det till, för nu är det bara hebreiska ord rakt upp och ner då. Det står det så här om i svensk ordförande. Människan var utsedd till, eller var utsedd till en sorglig död. Men en välsignad Gud kom ner från himlen för att lära människan. Hans död gör att en trötte får vila. Wow! Det handlar ju om Jesus. Va? Det är ju fantastiskt. Så att det här är egentligen Noas släktträd. Sen är det också intressant här, det var ju några som poängterade redan innan vi började dagens samling här, att varför är det bara män här? Och det är ju bara män då. Det är ju så här, som jag har berört några gånger och vi kommer kanske beröra så småningom igen, att efter Noa, i samband med Noa, så återupprättades ju kvinnan. Och vi ska titta lite mer på det så småningom. Så att innan det hade ju inte kvinnan så stark roll, va? Men efter Noa så är hon fullständigt återupprättad, och det tycker jag är jättebra. Jag fortsätter lite lätt i första Mosebok 16. När människorna började föröka sig på jorden och döttrar föddes åt dem, såg Guds söner att människornas döttrar var vackra. De tog till hustrur alla de ville ha. Och det här är alltså inte vad Gud hade avsett. Vi vet ju inte hur det såg ut med befolkning, vilka grupper som fanns och så vidare. Vi kan ju liksom bara ta till oss det som står då. Och så säger han, Herren i vers 3, min ande ska inte vara kvar i människorna för alltid eftersom det är kött, men deras tid ska vara 120 år. Och nu, den här versen har gett mycket, har man tolkat som att människan ska bli 120 år gammal. Men det här handlar om tiden till floden. Det handlar alltså om tiden till syndafloden. För vi ser ju alltså, även efter floden så var det ju många av de här som blev 900 år och så vidare, 1000 år. Va? Så att exempelvis då Sem då, Noas son, han blev ju så gammal så att han blev 35 år efter att Abraham då, som var 10 generationer senare, hade dött, då dog Sem. Så gammal blev han då. Nu denna tid fanns jättarna på jorden. Vet vi inte heller vad det är för någonting då. Sedan när Guds söner brukade gå in till människornas döttrar födde de barn åt dem. Detta var forntidens jättar, välkända män. Och när Herren såg att människornas ondska förökades på jorden grubblade han i sitt hjärta ständigt över denna ondska. Han funderade alltså, vad är det som gör, varför är människorna så onda? Och lyssna nu här, för det här är viktigt, för nu läser jag de översättningen direkt från Septuagintan som är, som jag anser, betydligt mer relevant än det vi tyvärr läser idag. Då sörjde Herren, han sörjde, han blev ledsen alltså, att han hade gjort människorna på jorden, och han var bedrövad i sitt hjärta. Herren sa,
Människorna som jag har skapat ska jag utrota från jordens yta. Jag har både människor och fyrfota djur, kräldjur och himlens fåglar. Jag är bedrövad över att jag har gjort det. Men Noa hade funnit nåd inför Herrens ögon. Floden kommer inte som ett resultat av vrede. Vreden, som jag sa tidigare, är kopplad till Mose lag. Utan floden är ett resultat av det som pågår. Det är så mycket ondska som pågår så det måste få ett slut. Och sedan får då Noa uppdraget att bygga arken. Och det borde tagit runt 75 år för honom att bygga den. Så säger han så här i vers 18. Med dig, alltså Herren säger till Noa då. Men med dig vill jag upprätta mitt förbund. Och sen om vi går vidare här, så i kapitel 7 så handlar det om att gå in i arken, i kapitel 8 så flodens upphörande och Noas offrande till Gud. Och här kommer ju alltså det här, jag är lika bra att jag tar det nu, återupprättande av kvinnan. Och det är också väldigt viktigt att när de går in så går Noa med sina söner in först. Och sen går kvinnorna in. Sen säger Gud till Noa, och det här är jätteviktigt, att du ska gå ut tillsammans med din hustru. För det här är alltså att kvinnan återupprättas. Och om ni läser era biblar som bygger på den här hebreiska som kom på 300-talet efter Kristus, så står det inte så, för det står att Noa var olydig, han gick ut tillsammans med sina söner. Men läser vi i Septuagintan, så står det att han var lydig och gick ut tillsammans med sin hustru. Det är en jätteviktig bit det här. Men jag hoppar fram till första Mosebok 9:9, så ska jag läsa liksom det här, vad Gud börjat prata om med Noa inför det här förbundet. Då. Och se, jag upprättar mitt förbund med dig och med din säd efter dig och med alla levande varelser med dig. Fåglar och vilda djur, med alla jordens vilda djur, alla som är med dig, alla som kommer ut ur arken. Och jag ska upprätta mitt förbund med dig. Allt kött ska inte mer dö av flodens vatten. Det ska inte längre finnas en vattenflod för att förgöra hela jorden. Alltså, det som händer nu är ju, det hade ju aldrig tidigare regnat. Jordens atmosfär var ju helt annorlunda före floden än efter. Och han säger inte att det inte kommer att vara översvämningar, men han säger att det kommer aldrig att ske igen att hela jorden översvämmas då. För grejen är ju så här att eftersom det inte har regnat innan, och så fort det kommer ett regnmål, så skulle ju klart Noa bli ganska förskräckt, eller hur? Nu kommer floden igen, va? Vad gör Gud då? Jo, det tror jag ni vet allihopa, men fortsätt att läsa från vers 12. Herren Gud sa till Noa: detta är tecknet på det förbund som jag har upprättat mellan dig, mig och dig och med alla levande varelser som är hos dig i eviga generationer. Jag sätter min båge i valvet, eller i molnet, och den ska vara ett tecken på förbundet mellan mig och jorden. Och det ska ske när jag samlar moln på jorden, då ska min båge ses i molnet. Och jag ska komma ihåg mitt förbund som är mellan mig och er och mellan varje levande själ i allt kött. Och det ska inte längre finnas vatten till en översvämning för att utplåna allt kött. Och min båge ska vara i molnet, och jag vill komma ihåg det eviga förbundet mellan mig och jorden, mellan alla levande själar i allt kött som är på jorden. Och Gud sa till Noa: detta är tecknet på det förbund som jag har slutit mellan mig och allt kött som är på jorden. Så det här är ett förbund, och det förbundet pågår även idag då, va? Och nu är det ju läget här, vi talade ju förra gången om Edens lustgård, och för den försvann ju samman med floden, för hela det här området blev ju förändrat då. Men det finns ju faktiskt lite vissa idag fossila bevis för att någonting har skett över hela jorden faktiskt. Så att vetenskapen kan ju faktiskt visa att någonting har skett över hela jorden då. Och vi vet inte om kontinenterna bröt isär här. Och vi nämnde ju förut Eufrat och Tigris som var med från de ursprungliga floderna. Och
Även om de finns kvar så kanske har de säkert flyttat sig så att de inte utgår från samma ställe som de var. Utan, men Noas förbund handlar alltså om regnbågen då. Och så är det ju så här att Satan, han kan ju inte skapa någonting själv, eller hur? Men han är ju väldigt duktig på att stjäla. Ja. Och han har ju stulit då regnbågen och gjort sitt utav det, va? Det är på samma sätt som han har stulit stjärntecknen som egentligen också är berättelsen om Jesus. Så att om ni tänker på jungfrun och Jesus och lejonet och Jesus och så allt det som sker däremellan. Det är fantastiska saker som vi också kommer att titta på längre fram. Så detta är det som gäller för idag. Tack så mycket.